Nåd och frid till er. En liten nyhetsuppdatering om vad som händer här hos oss i Lettland. Min fru och jag är båda nu officiellt sjuka i corona. Och jag måste säga att det här är nog det bästa som har hänt oss, tror jag. Vi är överlyckliga båda två att vi har en diagnos nu. Vi har papper på det. För det här... Det här innebär egentligen bara det att vad det innebär för oss är att vi får helt plötsligt gå i affärer igen. Vi kan åka och handla på byggvaruhus, vi kan gå på restaurang, vi kan gå på bio. Därför att vi får ett så kallat certifikat att vi har haft corona. Symptomen har varit löjliga. Det har varit som en mindre förkylning för mig. Jag hade ont i halsen en dag. Jag har hostat några nätter. Ingen feber, ingen rinnande näsa att tala om. Det är bara sådär. Min fru blev lite sjukare. Hon fick ett antal dagar ont i halsen, men ingenting annat. Ingen feber, ingenting sånt. Så att... En mild förkylning eller en mild influensa, det kalla vad du vill. Men som sagt, nu får vi ett certifikat. Så nu är vi isolerade i 14 dagar, men sen råkar det sammanfalla med min frus födelsedag 24 januari. Då blir det restaurangbesök, halleluja! Jag prisar Herren för detta, att han gav oss det här, den här möjligheten att komma ut på restaurang och gå på bio och i alla fall bli fria i 6 månader innan det är dags igen. Jag tror att det här är över om 6 månader. Om ni läser Lasse Wikmans rapporter på min blogg idag så kan ni se själva. Jag lägger in länken i beskrivningsfältet. Jag har också mycket andra nya blogginlägg, så glöm inte att gå in där och läs. Jag gör betydligt fler på blogginlägg än vad jag gör videos. Jag återkommer någon gång här med en mer uppbyggande video. Jag ville bara ge er en update hur det ser ut här. Solen skiner idag och vi har snart certifikat. Halleluja! Ha det så gott!